I den här videon så kommer jag att gå igenom lite kort hur man kan analysera ett dataset som man har laddat ner med NetVis, som jag förklarade i förra videon. Och jag har laddat ner ett dataset som är från Bokmässans Facebook-sida. Och vi börjar med att skapa ett nytt kalkylark, och jag kommer använda mig av Google Documents i den här videon, men det som jag visar här är fungerar med nästan alla kalkylprogram. Så jag skapar ett nytt dokument här, och så kan jag ta och döpa det till NetVis 2. Det som man behöver göra nu är att importera filerna som NetVis laddar ner, och då kan vi på ett enkelt sätt välja importera. Och det som är smidigt med Googles tjänst är att den är väldigt förlåtande när det kommer till filformat. Den är väldigt bra på att upptäcka precis hur filerna ska vara formaterade, så att det är därför jag använder det i den här videon. Jag väljer en fil från datorn, och här finns en mapp där det finns olika filer som handlar om, som jag fick från NetVis. Och i den här så går vi in på Full Stats och öppnar. Och då kommer Google fråga några frågor här. Skapa ett nytt kalkylark kan vara bra. Eller vi kan infoga det i det som vi har här framför oss, för det är ändå tomt. Sedan så kan vi bara välja att den ska identifiera automatiskt det mesta ur den här filen. Och den här filen är en så kallad tab-separerad fil. Det är samma princip som en komma-separerad fil. De går att importera till de flesta kalkylark. Så här ser vi då hur den här rådatan ser ut. Vi har messages, och vi har till exempel likes här. Och som jag var inne på i en tidigare video, så frågan är ju, när man tittar på likes till exempel, hur mycket är många likes? Om vi tar den här sidan hos Bokmässan, så kan vi ta och markera den här, och så gör vi så här att vi sorterar den här efter hur många likes. Och då ser vi här att den här posten har fått allra flest likes, 2035 likes. Och om vi vill så kan vi gå och titta på hur den posten ser ut. Och då kommer vi till Bokmässans hemsida, och det är den här posten som handlar om Pippi Långstrump. Den har fått 2000 likes, och vi kan stämma av här och se om det stämmer eller inte. Genom att när den här har laddat färdigt så ser vi också hur många likes den här har fått. 2K står det här nere, vilket betyder 2000. Så här kan vi då väldigt snabbt se att alla de här posterna har fått över 1000 likes och är de som är populärast på hemsidan. Men är egentligen 2000 eller 1000 mycket eller lite? Om man tittar här så, och scrollar ner, så ser man att det är en ganska stor spridning. Här kommer vi till 300, 200, 100, och sen så finns det en längre svans här som är under 100. Så det allra enklaste sättet att ta reda på om det här är mycket eller lite. Det finns inget absolut mått på mycket och lite. Det är en... Det är någonting som varierar mellan sidor och beror väldigt mycket på hur stora sidorna eller grupperna på Facebook är. Så en liten grupp kommer naturligtvis, då kan 10 likes vara mycket. I en stor grupp som den här för Bokmässan så är 2000 likes mycket. Och det enklaste sättet att göra detta på, det är att räkna ut medelvärdet. Och då kan vi börjar och sätter markören här, och så scrollar vi ner till botten av dokumentet, och så markerar vi alla. Nu gäller det att hålla tungan rätt i mun och se att man är på rätt kolumn här. Vi kan då bara enkelt välja räkna ut average, medelvärdet för de här. Och då får vi ett medelvärde på 110,7. Så avrundat till 110, 111. 111 är egentligen helt korrekt. Så 111 likes är genomsnittet för
den här en likes på bokmässans hemsida. Det finns de som har noll och det finns de som är under genomsnittet och det finns de som är 20 gånger så mycket som genomsnittet som den här på 2000 likes. Ett annat sätt att ta reda på eller försöka visualisera detta på, det är att göra ett stapeldiagram. Och på samma sätt här så scrollar jag upp den här gången. Det går snabbare att göra det här här. Det finns säkert ett smidigare kommando för att markera allting. Men vi gör så här. Vi markerar all data här och sen så ber vi Google Drive att göra ett diagram. Och det här kan ta lite tid beroende på att jag sitter på en lite ganska långsam uppkoppling här nu på NK i Stockholm av alla ställen. Och då ser vi här får vi ett diagram som visar spridningen av alla de här. Jag har laddat ner nästan 1000 inlägg från bokmässans hemsida och vi ser här då 2000-strecket att det är en specifik post, den som handlar på Pippi Långström som verkligen slår i taket här och sedan så har vi en liten grupp som befinner sig kring 1300, 1400 och faller ner till under 1000. Här blir det fler och fler. Kring 500 så blir det fler och fler och sedan så blir den långa svansen. Här har vi inlägg som bara har 20-talet, här har vi 40, här någonstans går medelvärdet kring 111. Man kan göra lite olika saker här. Någonting som kan också vara lite ytterligare förtydligande här är att lägga in till exempel en trendlinje. Och det är inte riktigt korrekt att använda sådana här trendlinjer, men man kan då se hur de här ökar. Man kan också göra den här exponentiell för att få någon slags kurva, vad det bryter av och sticker iväg uppåt. Men helt klart är att om man är intresserad av vad det är som, att studera vad det är som är populärt på den här sidan, så ska man titta på den här lilla urvalet här. Och de hittar man ju väldigt enkelt här i det här kalkylarket, så man kan välja de 10 mest populära eller de 20 mest populära och gå in och titta på dem mycket närmare. Men man kan också välja att ett utsnitt här där vi har ganska icke-populära inlägg och på så sätt så kan man se vad är det som gör att någonting inte blir särskilt gillat på Facebook. En kort introduktion, men det som jag ville säga med den här videon är egentligen att från att gå från en sån här sida och där vi har tusentals poster, det här läget där vi kan studera själva Facebook utifrån själva användargränssnittet till, vilket har sina fördelar och vilket har sina begränsningar, till att då istället zooma ut en bit och titta på datan och göra urval, systematiska urval, till exempel de mest populära, de minst populära. Och samma sak som jag har gjort här för likes kan vi givetvis göra med alla typer av data i det här datasättet. Vilka får flest kommentarer? Har vi comment count? Vi kan göra ett likadant diagram här. Reactions count. Vi kan ta, det finns ett mått här som handlar om engagement. Och sedan så kan vi då gå in på de här olika affekterna. Like, love, wow, haha, sad, angry, thankful och så vidare. Och studera hur de här olika reaktionsemotikons används. Och vi kan också givetvis titta på fulltexten, vilket jag tänkte ta i en annan video.